När du vill ha choklad. Menade du skumbad? När du vill ha gräddkola. Det här hittade jag om gräddkola. När du vill ha kladdkaka. Det här hittade jag på internet. Nej, men... om övervaka. När du vill ha vanilj. Det här hittade jag om familj. Eller när som helst när livet leker. Menade du SIA Glass?